jättemycket för att ni har lyssnat. Vi ska spela en låt till, den heter Farling. Sen så kommer jag stå där borta, kanske sälja en t-shirt, kanske sälja, de är jättefina förresten, kom idag. Ni är de första som får tillgång till t-shirtarna. Wow. Och skivor, vinylskivor. Vi har Johan Berglund Björk, Matti Karlsson, Anders Göransson vid Tellos Vision. Tack så hemskt mycket!